Här ser vi Gustav Kasselstrand, partiledare för det nationalistiska partiet Alternativ för Sverige, spela in en kampanjfilm i en av riksdagens mötessalar. Filmen är en efterlikning av SVT:s Tal till nationen, där alla partiledare i riksdagen berättar om sina visioner för Sverige. Det här är mitt tal till nationen. Men riksdagens möteslokaler får bara användas av invalda partier och ledamöter. Det var Olle Fälten som släppte in Gustav Kasselstrand i riksdagen. Olle Fälten är en tidigare ledamot för Sverigedemokraterna som har bytt parti till Alternativ för Sverige och numera sitter i riksdagen som politisk vilde. Vi tyckte det var en bra idé helt enkelt. Jag har inte sett den skrivningen som möjligen skulle göra det otillåtet. Nu kräver riksdagsförvaltningen att Alternativ för Sverige tar bort sitt tal till nationen från sina sociala kanaler. Vi ser allvarligt, för det är därför egentligen vi har regler för att reglera hur vi använder våra lokaler. För mig vet det, så har det ju inte förekommit tidigare att ett annat parti som inte finns i riksdagen är där och bedriver sin verksamhet. Eller tror att de kan bedriva sin verksamhet